Omkring mig står morgonen, doftande ung. Och gryningens rosor simma som drömska bilder på majhimlens blå, medan dalarna sova i dimma. Men se, över skogen går solen upp och livets vigvatten stänker. Och nejden ler som ett lyckligt barn och skälver, dallrar och glänser. Jag har en god vän som sa att här möts historia och framtid och här möts människa och natur och religion och vetenskap på en gång. Och det är nog någon sorts djupare känsla också i det här än att bara... Man fattar inte alla beslut med hjärnan, man fattar en hel del beslut med magen också. Björkmossa är en liten småländsk gård. Som, ja, det är en by är det, men just här är en liten gård i den byn. Den är 17 hektar stor och det är så små gårdarna var förr i världen. Idag är de många 100 hektar. Alltså jag dagdrömde nog lite om en gård som var välskött på gammaldags vis. Och det här hade 2 farbröder skött under sitt liv på ett väldigt fint sätt. Så att den motsvarade glädjen att förvalta någonting som jag tror att nästa generation behöver. Det är ju ett landskap som är format av människan. Så det är kulturen som har format den, det är inte naturen själv, utan vi har varit med här, vi människor, och gjort medvetna val hela tiden. Men människan levde ju i symbios med naturen, man våldfördes inte på naturen, utan man levde i symbios och skötte naturen så att man förädlade och tog fram viktiga saker. Så om du tittar här runt omkring mig, jag sitter vid en gammal lind. Den här linden rötterna är 1000 år. Den har sett kanske 40 generationer människor komma och gå. Och den här linden har varit med och gett löv och vinterfoder till djuren i Björkmossa i hundratals och åter hundratals år. Den blir väldigt vacker när den blir gammal och krökt så här. Och tar man inte löven från den så skenar den iväg och blir väldigt hög och då faller den och dör. Så varje länk i kedjan måste vårda det här landskapet om det ska finnas kvar till kommande generationer. Så känslomässigt är det ju ett lugn och en harmoni över de här markerna. Förr i världen, när man levde på sådana här gårdar, då såg landskapet ut så här överallt. Och det är någonting som håller på att försvinna. Det är rätt roligt att få vara med och bevara en sån liten del av Sverige. Man hamlar de här gamla träden, vi går med röjsåg och tar bort sly som åker upp. Vi tar en del träd, vi bygger gärdsgård runt omkring, vi får tillbaka de gamla gärdsgårdarna. Grannen är snäll och släpper på kor, de betar hela sommaren. Vårdar de här speciella blommorna som kräver vissa miljöer. Det är en djup och fin känsla över att få vara en del i det här kretsloppet. Det var en länk. Jag ska inte vara den länken som bryter kedjan. Det är ju landskap som har formats under väldigt lång tid. Det skulle gå väldigt snabbt om man förändrar landskapet på felaktigt sätt idag. Med att man till exempel skulle plantera igen en sån här miljö med gran, så skulle det vara förändrat på 20 år. Så har mycket av de här värdena försvunnit. Men de här tar generationer att bygga upp istället. Med den artrikedomen som finns här, både flora och fauna, men också de kulturvärden som finns i landskapet. Biologisk mångfald innebär en rik variation av ekosystem och naturtyper som finns i olika livsmiljöer. Men det innebär också att det finns en rik mängd arter inom de här livsmiljöerna. Och sen en rik genetisk variation inom de här arterna som ingår i livsmiljöerna. Det handlar egentligen till syvende och sist om vår egen överlevnad faktiskt. Starka ekosystem som är robusta
Det innebär också en säkrad överlevnad när det gäller livsmedelsproduktion till exempel. En motståndskraft mot klimatförändringar. Att vi får en fungerande pollinering av våra grödor, bland annat. Det har ju försvunnit jättemycket under sista seklet här. Framförallt sista 50 åren drygt. Om vi tar som exemplet bakom oss här, slåtterängar, så kanske vi har idag några få promille av hur mycket det var när det var som mest i Sverige. Man brukar prata om att det kanske fanns ungefär 2 miljoner hektar slåtterängar. Och idag så kanske vi har runda slängar 7, 8, 9 tusen hektar kvar av den här marktypen. Och det är ju försvinnande liten andel. Många gånger så har det skett saker där man kanske inte riktigt vet konsekvenserna fullt ut historiskt när man har planterat igen. Man har inte tänkt på de aspekterna och haft den kunskapen som vi kanske har idag egentligen. Så det förändras ju med tiden. Det fanns en period när vi till exempel gav bidrag för att man planterar igen gamla ekhagmarker. Medan man idag snarare får bidrag för att röja fram dem igen. Så det är liksom en samhällelig utveckling där också. Där kunskapen har förbättrats och förändrats över tid. Framtidsutsikterna för sådana här landskap, naturligtvis måste man vara i grunden positiv. Att det går att förändra till det bättre och att vi kan fortsätta sköta de marknader vi har och helst mer. Samtidigt blir det ju helt avhängigt att vi lyckas med generationsväxlingen bland markägarna. Att det finns markägare som tar vid, som är villiga att sköta den här typen av miljöer. Det blir nyckelfrågan här. Och där är vi väl lite bekymrade idag. Att det är väldigt mycket äldre lantbrukare där man inte är rätt säker på, kommer någon ta vid det här? Kommer det fortsätta skötas på det sättet som har skett under lång tid nu då? Så det blir en nyckelfråga. Och att man då hittar en ny generation som är beredd att ta vid helt enkelt. Jag känner ju ingen stress över att sköta det här. Det här är ett vattenhål för mig. Jag är akademiker och jobbar med regionalutveckling, så när jag sitter och jobbar med mina teoretiska bitar så är det fantastiskt att komma ut hit. Andas och stressen åker av på bara 5 minuter. Vi har ju aldrig någonsin känt, vad jobbigt det här var. Vilken glädje att få gå ut med motorsågen och röja loss, spara det som ska spara, sitt gammalt kulturlandskap, ta bort det andra och så se det här växa fram. Jag tror det är viktigt att vi pratar mycket hållbarhet i våra system. Men vi gör det, utvecklingen går så fort så vi hinner liksom inte med. Saker ändras hela tiden och så pratar man om hållbar utveckling. Men man behöver ha med sig det här som indianerna alltid sa. Vi ärver inte jorden av våra föräldrar. Vi lånar den av våra barn. Och då får det inte gå för fort. För då ändrar vi saker så snabbt att vi inte hinner med att förstå vad det är vi gör. Naturens cykler är längre än vad människan överblickar. Min barndomsbygd, du kära, hur rik och skön du är. Här bröts av våra fäder den mark som skördar bär. Ack må vi vårt kulturarv förvalta vekt och ömt. Att barn och barnbarn anar den dröm vi själva drömt.